Det här projektet går ut på att bättre förstå orsakerna bakom ökningen av storspigg i Östersjön och minskningen av stor rovfisk som gädda och abborre och vad vi och förvaltare kan göra åt den här situationen. Jag tittar på vad som växer här på botten. Olika kärlväxter men också alger. För att man ska kunna koppla det sen till vilka fiskar som lever här eventuellt. Och till det så samlar vi också in då prover som vi lägger ut en ram, en påse på där vi plockar upp prover för att kunna titta på labb sen. Här är vi ute och gör en provtagning, så vi har lagt nät igår kväll som vi har vittnat nu på morgonen. Vi gör en undersökning av vegetation, vi tar planktonprover, vi mäter närsalter i vatten. Ja, det är så jäkla mycket lösa alger här. Jaha, okay. Så jag kommer få gräva, kommer inte se någonting. Så de kommer nog bli lite för fulla. Ja, men det är lugnt. Då vet jag. Tack. Och genom att de här vikarna skiljer sig åt ganska mycket, har olika mängder rovfisk och olika mängder spigg, men också till exempel olika grad av fredning från fiske eller olika mängd säl och skarv som skulle kunna äta upp en del rovfisk. Så kommer det här sammantaget, det här stora datasättet, ge oss en bättre bild av både orsaker men också möjliga åtgärder som till exempel hårdare fiskefredning. Vad har vi här då? Ja, det här är någon karpfisk som jag faktiskt inte är säker på vad det är. Och den här kommer vi nog behöva arta med nyckel kanske till och med. Vi har varit ute i några veckor nu och innan vi faktiskt har all datan så är det svårt att uttala sig om saker som vi ser. Men vår känsla är att vi har färre gäddor än när vi gjorde den här undersökningen för 10 år sedan. Det skulle inte vara förvånande med tanke på att vad vi ser från miljöövervakning till exempel, där ju gäddfångster har störtdykt på många ställen. Vi ser också en ökning av svartmunnad smörbult, en ny art för Östersjön. Som har funnits i Östersjön i 20 år, sånt där, men längs svenska kusten har det inte funnits så länge. Vad gäller storspiggen just så där är det nog för tidigt att uttala sig om vi ser några skillnader mot hur det såg ut för 10 år sedan när vi var runt de här vikarna. Men de är ju fortfarande där. Rough estimation, more than one. Jag skulle säga att det är viktigt utifrån många olika synvinklar. Dels är ju kusten är ett område som används av många människor på många olika sätt. För rekreation men även olika typer av inkomster. Och de här förändringarna som vi ser, alltså minskningen av rovfisk och ökningen av storspigg, de påverkar många av de naturvärden som vi uppskattar. Till exempel klart badvatten eller ren fin blåstång. Spiggen motverkar det där och bidrar till att vi får mer trådalger och mer övergödningssymptom i grunda vikar. Medan har vi mycket rovfiskar som gädda och abborre så bidrar de till att tången blir renare och finare. Men vi tror också till exempel, och det är en av de sakerna vi också kommer testa i det här projektet, att i områden där vi har mycket rovfisk så är de ekosystemen bättre på att lagra in kol. Medan i områden där vi istället har spigg som dominerar så är det mycket högre omsättning av det kolet som finns bundet, och vilket då istället mer kan bidra till klimatförändringar.